Ja, giftdrycken. Giftet är till Cusco. Det är gift som är särskilt utvalt för att döda Cusco. Cuscos giftdryck. Det är... Ja, det är giftet. Det är ordnat. Strålande. Några droppar i hans drink. Jag utbringar en skål. Och så är han död före desserten. Vilket faktiskt synd, för den kommer bli delikat. Boom bam baby. Rafsa fram käket. Hungerkung gungar i. Du är inte sur för att du fick sparken då? Thank you.